Jenny, vad är en sjukgymnasts viktigaste uppgift på ett inomhus-VM? Se till att folk kommer till start. Och hur gör du för att lyckas med det? Ja, vi kollar dem innan vi åker iväg till tävlingen, hem på hemmaplan, har kontakt med de aktiva. Under själva tävlingen också, sen så ser vi till att massera dem, behandla om de har några små problem. Vi vet ju att de aktiva formtoppar sig till mästerskap. Ni i medicinska staben, gör ni något liknande? Ja, vi formtoppar också. Mycket kaffe och mycket kakor. Vad är det första du packar ner i resväskan när du ska åka till ett mästerskap? Min gula overall. Och sen så ser vi till att vi har med oss behandlingsbänk, massagekräm, tejprullar, akupunkturnålar, lite sånt. När du kommer hem från Doha i Qatar, vilka minnen vill du ha med dig? Att alla har kommit till start och att alla har presterat sitt bästa för inomhussäsongen av aktiva. Tackar.